handen där, pekar de. Om den inbromsningen. Här. Ja, ja, men för det för mycket där. Så slår den ihop och så även den och så blir man alldeles pinjoxig till sist. Svårt att liksom landa och få upp den mjukt. Får bara bli jävligt seg och så får han hellre få det blågula mitt i plöjtet. Okej. Annars så... Det blir jag inte. Lite så, du vill göra det för jävla rätt. Ja. Jag vill skapa gott om plats. Precis, precis. På en gång. Och gör du det hela tiden så blir det bara att du kommer undan hela tiden.